Hej och välkomna! Idag ska vi ta och göra en inloggning i POP. Jag tänker mig som så att jag vill ha en sida och den här sidan ska bara vara tillgänglig om man har loggat in. Så det tänkte jag vi skulle ta och fixa till. Inloggningen ska vi göra på riktigt så att säga mot en databas också. Jag har förberett i alla fall lite grann med en stilmall och en index.pop, men båda två är ganska så tomma. Indexfilen ser ut på det här sättet och stilmallen ser ut på det där sättet. Det är en liten reset och så lite stilmall på det där bara. Mycket mer ska vi inte ha heller faktiskt, tänker jag mig i det här exemplet. Men så här ska det fungera. Vi ska ha en sida, index.pop. Den här sidan ska sköta login. Vi ska via den här sidan kunna slussas vidare till en sida där inloggade personer kan vara. Den sidan kallar vi för admin.pop och vi ska kunna logga ut härifrån också. Men tanken är i alla fall att den här index.pop-sidan ska då bli en slags startsida som vi kommer till. Och från den här sidan ska vi kunna logga in och så vidare. Så, vad behöver vi först då? Ja, vi behöver ju på något sätt kontrollera om personen har försökt att logga in eller inte. Och vi behöver dessutom se om man kanske inte har varit här förut än. Så vi börjar väl med att skriva det där. Antingen har man varit här förut eller så har man inte varit det så att säga. Personen vill logga in. Alternativet är att man inte har varit på den här sidan förut, vilket tar oss ner till else, det vill säga första besöket typ. Första besöket. Nu ska formuläret komma. Så, vi behöver ett formulär för att hantera den här inloggningen. Så vi tar väl och gör ett sånt formulär. Vi tar och vi kan göra det här på ganska många olika sätt, men vi tar väl och väljer, ska vi ta det enkla sättet idag? Eller ska vi ta det krångliga? Nej, vi tar det enkla sättet. Jag skriver echo och sen singelfnutt där uppe. Och sedan så kan jag fylla på med HTML här. Och sen behöver jag bara skriva singelfnutt och slut HTML så är allt klart där. Så där, inloggning får det stå i den stora rutan. För att hantera den här login så behöver vi, hör och häpna, ett formulär. Det här formuläret ska ha en action och action ska vara till filen som vi befinner oss i för tillfället. Metoden, det vill säga det sättet som vi vill skicka formulärdata med, ska vara post. Vi vill inte ha någon get-metod för då ser vi ju vad som står så att säga. Man ska kunna använda ett username och ett password. Username i vanlig ordning. Username får bli en textruta. Vi ger den här ett namn naturligtvis. För att hålla ordning på det här så tycker jag att namnet till exempel txt username blir ganska bra. För då kan vi hålla i ordning på det här för vi kommer att, eftersom vi ska autentisera oss med hjälp av en databas, så kommer det att bli några stycken sådana här. Vi kommer att ha usernames och framförallt passwords kommer vi att ha i många varianter. Vi kommer att ha dem i databasen sen och så vidare. Så där. Vi har username, vi har password, lite radbrytsteckningar, radbrytar här ska vi ha också, annars blir det ju lite kaka på kaka så att säga. Nu är egentligen formuläret klart. Vi behöver en pryl till. Vi behöver en input. Input type är lika med en submit-knapp. Och på den här submit-knappen vill jag att det ska stå texten logga in. Sen en sån här sak som jag alltid har med. För att hålla koll på logiken i programmet, för att hålla koll på var någonstans så att säga i exekveringen jag är. Vi kan ju komma till den här olika filen på ett par olika sätt så att säga. Så därför vill jag gärna ha med mig en
liten variabel. Jag kallar den här variabeln vill logga in. Och tanken med den där variabeln är att jag, i och med att jag är i samma fil som jag ska skickas till, så att säga index.php, så vill jag gärna skicka med en liten variabel som gör att jag lättare själv kan hålla koll på var i exekveringen jag är, så att säga. Det gör det lättare för mig sen igenom. Nu vet jag nämligen att jag har en variabel som heter vill logga in, och andra gången vi kommer till den här filen är det just den där filen som, eller just den där som vi är ute efter. Så det jag vill kolla här om den där finns helt enkelt, är den här satt. Om det finns en postvariabel som heter vill logga in. Ja, det är det jag vill kolla helt enkelt. Så om det finns en sån här postvariabel, och ska vi inte ha några sådana, inte sådana heller. Så om det finns några sådana där postvariabel och den är en etta, här i sådana fall så är jag ju på rätt spår, så att säga, va? Så om vi har satt den här postvariabeln och den där postvariabeln vill logga in är en etta, ja, i sådana fall är vi på rätt spår, så att säga. Vi minskar texten ett litet snäpp så jag får plats med koden här. Nu vet vi att vi är på rätt spår, så varför inte ta och nolla ut den här variabeln till att börja med, så att vi inte drar med oss den, så att säga. Så vi ser att den här variabeln ska vara 0, och vi skriver ut en liten text. Du vill logga in med, då kan vi ju skriva ut så att vi är säkra på att vi får med oss de här värdena också. Och värdena, de ligger ju i den här postvariabeln, och värdena heter txt username. Behöver inte göra det vackert. Vi ska ändå vi ska ändå ta bort det här om en minut, så vi skriver ut det där, och så tar vi och skriver ut lösenordet också. TXT password. Så där. Vi skriver ut det där lite hastigt och lustigt och ser vad som händer. Parse error unexpected är lika med på rad nummer 12. Då ska vi se, vi hittar rad nummer 12. If is set post lika med dittan, och där vill vi inte ha en sån. Så vill vi ha det. En reload på det där, och vi får upp rutan. Vi skriver in Kalle och hemligt med stora bokstäver så vi ser skillnaden på dem. Du vill logga in med user Kalle och hemligt, strålande. Då vet vi att den biten fungerar. Om vi återvänder till sidan så ser vi också att den här fungerar. Att vi nollställer den här räknaren som vi hade där. Eller ja, räknare var väl kanske mycket sagt, det är ju faktiskt bara en variabel, kära någon. Så där, vill login-variabeln har vi nollställt i alla fall. Men det som vi är intresserade av är ju de där, txt username och txt password. Det är de vi ska använda oss av för att göra själva autentiseringen. Vi behöver spara undan de där, så jag skapar en variabel som jag kallar för username. Och jag vill hämta in vad man nu skrev i det där formuläret, och det där sparas in som txt-username. Och det där kommer att fungera ganska bra, men för att göra det bättre... jag stavar aldrig rätt på det här ordet, så det kan gå hur illa som helst. Entity... HTML entity, så jag tänkte att skriva... Så, där fick jag det rätt. Är det blått så är det rätt. Så där, HTML entity är en funktion som ser till att, att städa bort eventuella konstiga tecken som kan matas in i den här. Jag använder HTML entity för att helt enkelt tvätta den indatan som jag får in. Så på det där sättet så hämtar jag in username och password. Men... när vi nu ska göra databasen som ska lagra allt det här sen, vill vi absolut inte ha
klartextlösenord lagrade i en databas, så vill naturligtvis ha krypterade eller i alla fall hashade lösenord i databasen. Så istället för att skicka det här password, det här klartextlösenordet, så tycker jag vi gör oss en liten variabel som kallas för encpass. Det jag vill göra är nämligen att jag vill hasha, jag vill skapa ett fingeravtryck på det här lösenordet. Det kan jag göra på rätt så många olika sätt. Det finns en funktion i POP som heter just hash, och det den vill veta är dels vad jag vill hasha och vilken algoritm jag vill använda för att hasha det här. Jag skjuter mygg med kanon och använder Secure Hash Algorithm med 256 bitars säkerhet. Det där är på tok för mycket mot egentligen vad som behövs. Men nu har vi i alla fall gjort klar, vad ska vi kalla det, större delen av HTML-biten i alla fall på den här, för att nu har vi ett sätt att kunna logga in, och antingen får vi ett formulär eller så kan vi då hämta in texten ifrån det här formuläret. Så, med det där så tycker jag nästan det har blivit dags att snajsa till databasen också.